Då är det något som gör som en traktor som vi kör igång. Vi börjar väl med hytten. Den kan svänga. Och åt andra hållet med. Och sen andra hållet med. Får hjälp att peta lite. Men så. Och då stiger man av här. Någon till det. Så här ser det ut. Här bak kan jag köra kralen. Kralen går att sälka. Så det blir ihopfälld. Och det går upp. Så, upplöst. Och den går att fälla upp. Och den går även att snurra så jag kommer visa. Där är den uppe. Då snurrar vi den. Och den åker runt det. Där kan vi stoppa den där. Och sen kan vi fälla upp och lira på här. Det gör vi manuellt. Och den här går på batteri, det glömde jag säga. Så fälla upp och lira på här manuellt. Vi har däck, har vi. Batteriet sitter här. Nu ser man inte vad. Där jag går. Vi ska visa det. Där och där är även avstängningsknappen. Man kan stänga av den där med. Det var motorn jag stängde av. Så här ser motorn och batteriet ut. Så nu sätter vi igång det igen. Och det här är hitten. Där går det upp och stänga med. Och sen har vi däck. Och sen den här kralen jag visade er. Och sen har vi yltarna. Och den. Stäng av. Allting. Stäng av här. Men det var allt jag hade att säga för den här videon. Hej då. Hej då.